Hej och välkommen till veckans fråga. Det skulle kommit igår, men det kom idag istället på måndag. Och ja, det är vecka 13 då alltså. Och frågan lyder: när och hur hittade ni min kanal? Och ja, det är en intressant fråga. Vi ska se vad ni har svarat. Gurkan33HD. Ungefär ett år sedan när jag tittade runt på YouTube och tittade på dina Lego Let's Plays. Jag trodde det var Lego Harry Potter. Ah, nice. Det var ett tag sedan. Gabface, det var väl runt 2016 tror jag. Det var Swedish Game Freak som tipsade mig efter att han letat efter mindre YouTubers som gjorde Let's Plays på svenska. Ja, Swedish Game Freak. Ja, han är bra. Han har väl slutat med YouTube nu, men eller typ Let's Plays i alla fall. Men ja, men coolt. The Dino Crew, jag hittade den när jag sökte på hur man collectar Starbits snabbt på Galaxy. Det var när du livestreamade Luigi Galaxy. Okej, det var inte så himla länge sedan ändå då alltså. Okej. Ask you Luca. Jag sökte på Mario Kart Deluxe och hittade din kanal. Nice. Wing Splash Films. Min storbrorsa visade din kanal när han skulle visa mig Newer Super Mario Bros. Wii. Det var februari eller mars 2017, så drygt 2 år sedan. Ja, typ när Switch släpptes då ungefär. Ja, men nice. Kul att det är kul att höra om alla de här historierna, för det, jag menar, det är häftigt. Crab a Nice Game. Kommer inte ihåg när jag hittade den. Jag tittade mycket på Zelda då det kom upp. Just det, ja. Jag antar att du menar Breath of the Wild då kanske. Men ja. Valle B. När du gjorde en Lego Harry Potter Let's Play. Ja, samma som den bara i gurkan. Gött. Det var också väldigt länge sedan. Du är en OG-fan, vet jag. Men ja, Maxi och Boy. Det var när du körde Ocarina of Time då jag hittade din kanal. Älskar Ocarina of Time. Ja, jag antar att du var nyss då, för jag tror att du är ganska ny. Men ja, coolt. Hugg i kvisten. Bra i racerbil, 10 timmar version för cirka 3 år sedan. Uppskattar det du gör i parentes. Ja, men tack. Ja, den videon är lite speciell. Den var länge min mest sedda video, men nu är den nog på andra plats tror jag. Pokémon har gått om den. Pokémon theme song. Men ja, coolt. Den är väldigt bra den videon. Ja, ska vi se. Melker, jag sökte på Mario Galaxy Let's Play på YouTube och hittade din kanal. Nice. Ja, det är ett bra spel, Mario Galaxy alltså. Det är mitt favoritspel faktiskt. Ja. Lucando skriver: alltså, du är min kusin, lol. Ja, jo. Ja, inte konstigt att du hittade mig då kanske. Kan man väl tycka. Jakob Lundin. Jag har glömt, men har för mig att det var runt omkring min första serie med 6 prenumeranter. Ja, jo, jag vet att du har varit en av de första faktiskt. Det ser man även om man kollar på alla som prenumererar på mig. Du är ganska långt ner där alltså. Så det är ganska häftigt. 6 prenumeranter. Det var inte många där alltså. Jag kan tänka mig att det var nog efter min första serie tror jag. Efter Mario & Luigi Superstar Saga. Det kanske var runt vid, ja, Super Mario 64 kanske. Jag vet inte. Skulle kunna vara det. Men ja, men kul ändå alltså, se alla de här. Men det var alla svar denna veckan. Så ja, Kendo var inte med idag. Ja, jag vet inte, han var inte med helt enkelt. Men ja, jag körde själv. Men yes, vi syns helt enkelt nästa vecka då. Ja, denna veckan blir det ju faktiskt till och med. Jag ska skriva en fråga ganska så snart. Så ja, håll utkik efter den. Eller den har nog redan kommit nu förresten. Så svara på den. Ja, men tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara att ge den en like. Så ses vi nästa. Så ja, hej då.